Och utanför arenan har vi Sanna Nygren, vår reporter. Hur skulle du beskriva stämningen just nu? Ja, som ni kan se bakom mig här nu så är det ett stort antal demonstranter som har kommit hit till entrén utanför arenan. Och polisen får hela tiden ställa upp på långa rader för att mota ut dem från området igen. Men de återkommer hela tiden och det har varit ett antal gripanden och det har varit också att polisen har känt sig nödgad att använda pepparspray. Jag har sett hur man har gripit flera olika män och även en kvinna tog man bort som stod uppe på ett betongblock och skanderade propalestinska budskap och henne tog man ner och förde iväg. Det är som sagt oklart hur många man har gripit eller om det bara är så att man har fört bort människor. Men det, som sagt, det är en väldigt upphetsad stämning här utanför arenan. Strax för att Eurovision-finalen ska inledas. Och det kommer hela tiden nya människor här eftersom tågen, eller rättare sagt, eftersom det är en lättillgänglig entré att komma fram till när man är här i närheten. Jag vet inte vad jag ska säga mer. Nej, men Sanna, hur är det att vara på platsen? Det är ju ganska upphetsat här. Eller ganska lite orolig stämning. Eller rättare sagt, polisen är uppe i varv. Man ropar till varandra och manar varandra hela tiden att fylla på i nya led som är... Man liksom ställer upp sig i led när man vet att det kommer fler människor från uppgången från tågen. Så ropar man på varandra igen, som ni kan se här bakom mig. Norsk polis visar folk att vi ska flytta oss. Och så fort det kommer nya demonstranter upp från trapporna från tågstationen så har man förberett sig i förväg och ställt upp sig i led då för att mota ut de här demonstranterna. Men det har som sagt inte hjälpt hela tiden utan stundtals då så har man tyckt att man måste föra bort personer härifrån. Jag såg för en stund sedan hur man förde bort en man och brottade ner den här personen, eller la ner hur man nu vill uttrycka sig, på marken. Det var fyra poliser som höll honom och sen bar man den här personen i vågrätt ställning kan man säga in mot en polisbil. Så det sker liksom, ja, har skett flera sådana typer av ingripande av polisen här vid Malmö Arena. Är det en hotfull stämning? Ja, jag har lite svårt att höra vad ni säger nu, men jag kan bara konstatera att om det är en hotfull stämning, jag upplever inte det som en hotfull stämning, men det är ändå en ganska intensiv stämning på sätt och vis. Det är ingen som liksom försöker forcera polisens linje direkt, utan det kan vara några få enstaka försök att ta sig in vidare mot arenan, men jag har inte sett att det är någon som är väldigt våldsam, utan det är snarare att när man inte riktigt lyssnar på polisen, då tar polisen tag i situationen och bär bort den personen i fråga. Så nuläget kan man säga att polisen kontrollerar definitivt situationen, men man får jobba för det. Går det att uppskatta ungefär hur mycket folk det är på plats just nu? För man hör ju verkligen allt folk i bakgrunden. Det är svårt att höra, ja, förstår jag. Just det. Och som sagt, just nu är det lite lugnare här. Och jag vet inte riktigt, jag har lite svårt att höra vad ni säger i studion. Men jag hoppas att det har gått fram här till er vad jag har berättat. Och så får vi återkomma till en senare sändning med uppdatering från Malmö Arena. Det gör vi. Tack så mycket för att du är med oss utanför Malmö Arena. Alltså, där det är mycket demonstranter just nu som protesterar mot att Israel får delta i Eurovision-finalen som pågår just nu. Allt om detta hittar ni såklart också på vår sajt. Vi säger tack för att ni tittat.